Ska vi göra som så att vi börjar med kusken och sen har vi en glad tränare och ägare bredvid. Stort, stort grattis. Tack så mycket. Hur fick du runt henne felfritt idag då? Ja, men jag tycker inte det har varit något problem igen. Är det inte det? Nej, sist var vi störda. Det var lite oturligt. Men annars tycker jag i grunden är hon väldigt stabil. Och hon är lite grön och lite valpig och det har gjort att hon har felat bort sig. 350 meter kvar såg det ut som hon hade lite hemlängtan. Hur uppfattar du det? Ja, vi står helt still där. Och det är väl lite grann hennes problem fortfarande. Att hon vet inte riktigt vad vi gör utan hon lallar med lite grann. Men den här har ju ruggig kapacitet. Va? Och jag kände ju att om hon går hela vägen så vinner jag väldigt enkelt. Är det en häst som man måste lära sig så att köra så att säga? Att man lär sig mer när man har kört henne några gånger? Jag vet inte. Man ska nog vara kompis med henne i alla fall. Det är en riktig tjej det här. Det gäller att vara lite mer hårs. Grattis! Tack! Kom! Ja, någon får säga. Vi vänder oss upp på kameran. Grattis! Ja, tack så mycket. De som inte vet vem du är, nu får du presentera dig för hela Sverige. Ja, jag är amatörtränare då. Och jag har tränat de här hästarna som jag tävlar med. Det är några stycken nu. Efter den gamla märren. Som fortfarande lämnar bra hästar. Ja, och lämnar bra hela tiden. Kapabla? Ja. Är de speciella? Nej, inte speciellt. Det tycker jag inte. Men, på det här viset att de är bra när de väl går felfritt, vill jag säga. Ja, just det. Så, det var bra sammanfattning. Vad gör du annars när du inte tränar hästar? Nej, jag jobbar ju deltid i hemma. Då. Hur många hästar har ni för dagen? Ja, vi tränar 3-4. Är det väl? Hur hinner man med? Ja, vi är ju 3 stycken som delar på det. Vad har ni för förhoppningar på händen? Du har ju en del svån i det här loppet, ja, men framtiden? Ja, det är ju en bra häst på det viset. Men det har inte fungerat som du har märkt. Då. Är hon lika lovande som de andra hästarna var vid den här tidpunkten? Ja, det tycker jag. Det är fin fartid. God tur framöver. Mm, tack. Nu tar vi kort.